Så är vi på nytt ute på landsvägen. Den här gången är det en större väg. Och vi passerar genom ett antal större orter. Här passerar vi Nässjö. Den stora knutpunkten, järnvägsknutpunkten. Men vi åker rakt igenom. Vi kör igenom trästaden Eksjö. Rakt igenom. Vi passerar Hult, Albert Engströms och Maggan Johanssons Hult. Den hade ju en stor katastrof när batterierna small i deras datorer. Mm. Så de fick ju byta ut och det var ju stora. Vi passerar Brusaholm där Hans-Olof Lindahl har många minnen ifrån. Som jag ska återberätta vid ett annat tillfälle. Vi passerar Mariannelund. Som Astrid Lindgren har gjort så berömt att en mycket stor grupp tyska ungdomar och barn har varit här för att leta efter Emil i Lönneberga och Bullerbyn. Vi har passerat avtagsvägen till Katthult, Emils Katthult, och nu närmar vi oss Rumskullabackarna som på 1920- och 30-talet var en tävlingsbana. Hit kom man i helgerna och tävlade med motorcyklar och bilar vem som snabbast kunde ta sig upp för. Vi passerar Vimmerby och Samrealskolan. Så har vi kommit till dagens mål för vår resa. Djurstala by. Utanför Södra Vi och utanför Vimmerby. Här har Roland, min bror och jag, en farbror som fyller 90 år idag. Och det är honom vi ska fira. Här ligger gårdarna på ett väldigt gammalt sätt och väldigt tätt. En mycket intressant och gammaldags by. Här är den gamla släktgården där vår farfar var bonde och där pappa växte upp och där nu en av farbröderna och barnen fortsätter att driva gården. Här har vi Olle och Margit och Roland som tittar lite grann på oss. Vi har varit här och firat Olles 90-årsdag. Det var därför vi reste till Djurstala. Här har vi Helen och Göran. Som då är min kusin Helen och min bror Roland. Och det var därför också en del av festfolket. I den här lilla stugan bodde vi som familj när vi flyttade till Djurstala år 1956. Vi bodde på andra våningen i ett rum och ett litet kök utan vatten och avlopp. Tillfälligt bodde vi där. Här är huset där min pappa föddes och växte upp. Och där nu en bror till min pappa fyller 90 år idag. Olle Johansson. Där har vi varit nu för att fira 90-åringen. Nu ska vi ta vägen hemåt.